Ja, og så har vi finnet en gest at rett her, og til MC Rester, som vi kjenner fra Hotel Hafnia, men ikke Hotel Hafnia mer. Det nok sånn år siden han given av Hotel Hafnia. Og hesa tøyna så han MC Gavstad Hafnia vet til at han har tidses vi mengt og kvart, og et av tøyma som han har tidses vi til å være vi Juvel 2 i Grønland, her MC kan jeg huske meg mest det tidses her av Tøvnlag og Sancho og et eller annet. For jeg vet å si meg om det tiltaket vi Juvel 2 MC. Ja, det var et 20-årsprojekt som startet i første ferie i 2005, og da var det ikke til skipet som nå, da var det en 4 fot glastøye bad hvor vi, det var plass til 6 folk av huset som bor, og da vi da fikk gjester, ja, så var plass til en 23 kanskje. Men siden fikk vi ut den større baden, og i hver så knyttet jeg til misjonene fra 2005 og 20 år frem. Så det var 2014-2015 her lei, så gavs det. Men her kom en god skilmauer kommer, Heine Lutzen i Mutsted, så det var i familiene bare. Men Grønland, ja, der stod det at jeg ikke nekk var i flere år byen om å komme over her, men jeg har sagt vi, jeg ser Imse Troborner, Ola Steinberg og hva var nå eita, da det kom inn i Hafnia, så sier jeg til at man skal ha mer hara brinken enn i havet, og man skal ha herrer i hovedtrykk vi, og mer som en puttelen som ligger av Sanja endan og tja mamma sin jo svever, men det bruk for slet i hånden, det bruk for nøkker som tåler mer av enn her ivre. Men ikke vet jeg, herren han fann han ut ved, han fikk konemun at få hotla for Grønlands i 2005, og hon sier, jeg fer iver, du har kommet vi, og jeg sier, ja, for alltid det kom vi, og så kom jeg sted. Og det jo et missionsbøyene fer ut i Atlanheim, og man kan si at Førjar kristna, Grønland kristna, det det som til mentanen som lykkes å si til, og sammen vi at nå landet kristna. Føringar har lykkes som tid i egnan barm, til kyrkjena, til missionerna som lykkes som litter og punter og stuttar under kyrkjena og gjør mektet evangelisk arbeid, evangelisk møten. I motsetning til Førjar hever Grønland ikke til. Grønland hever ikke som eiter heimamisjon eller nega. Der har det altså kyrkjan hever tannholdningen. Senast i heitningen sluttet over heitning ble kristen i 1800 og så han har vi ikke haft tørv av at hava møter og stola kvar øren og vittnesbord. Ikke vi at hava badna lever og anna allt som kan og badna møter, sundagsskolar, ikke sånt. Det nøytest ikke, til nå vi kristna i. Og det har man til bedre i fergen just sagt tørven at vi har bruk for å være og gjennom omkvarve for året vi boa, hver man saman, og som glåunar, ein glå, ensamhet, tver, kølna kjøtt, men nekvar saman så etja man hver nøren. Og i tog andan vi færen iver, blir vel mottidgen av falskjennom, og hekket du etter statistikken i landet vi sjølvmord og trivsel fra falskje, så sørst du i en stor mån at i falskjen en hunger etter nøgren som stabilt. Innast inne tykker det en hunger etter gode, og tog kommer folk, hvis det en bygd ved 75 falskon, så kommer trusja av dem av møtet tjåken, tar vi det her, kommer på av baten, alt for bøybel, bøttene for badna bøybel, traktater, tar vi bie vidt dem, og tar egna male, og de elskar det. Da i Grønlandet fer jeg alltid i kyrkje sånne morgon. At du stenen her som vil halda møte. Teorien som det eneste sted hva de kunne høyre Guds år i kyrkjene. Vi kommer på Guds år, så fer i kyrkjene, for jeg legger sutja. Her året boa, tross alt. Da sitter 6 folk i kyrkjene. 2 gamla koner, en gammel medover, 3 småbød. Og så en kateketer her, ikke en prester som lader opp til å tale, men en fitte medover som leser opp en lester eller såleis. Alt i finnes slag, men det bare ikke det som kanskje vi kommer via som gleder bådskapen. En som har vært et nærdur kan vittne 4 timer. Jeg har støvann som var såleis. Herren kom inn, jeg tog et trygg,
Huset blev brøtt. Jeg som var fortsatt ved konen og bøttene faktisk, det levde et annet liv, ble knappt jeg ta med over som jeg skulle være og så videre. Og til noe som relaterer til personer, så er det neste år til å komme, nå så jeg en omkring gleden som kom til seg året 4. Det har bare ikke lagt som i fargen at det vi at største noen misjon som brødene eller som heimamisjon eller noe. Så att man saknar kanske att det har vi byggt något upp. Kvinnorna här som inte här som pinsar jag och har arbetat. Här kommer jag inte jag sa någon vi möten. Det kallar det missionshus, men det är alltså pinsafolk som startar där uppe. Och hade det inte haft kvinnorna här som allit så var det inte. Det var ju i Mainhäsraun då är det kanske 6 kvinnor eller 4 kvinnor som har arbetat. Och ta i salen ska målas, att räckverk ska repareras, så kommer folk ur norra och ur samkommun och stola där till vit män. Man kan säga att föringar är så en pastor av Grönland nu. Jag vet att när det har gått upp är sommarlever här vi i Nekvar. Och nu är det för nu kan fauna sen börja så en sommarlever för böden Grönland. Och så igen är ju väl 2 och 3 så föringar gera näkat lite där. Gera näkat lite, ja. Och det är ut från samkomne här i Ebenezer, i Nuuk, och eisne från samkomne i Katok, här som Paul Paulsen nu är. Men heimamissionen har så rent av vara ivre, och tar röjna folk på stanta. För det finns och innanför Blå Kross, en kvinna i börjar ivre, och heimamissionsmän faktiskt eisne fagnar av bröderna ivre. Jag har haft vittnesbord och sunche in i salen i Nuuk. Så tar det väl mottagnar här. Och tar röjna så att komma, men till ringt tar till högste innanför kyrkorna, inte sucha törven. Men Herren ger ett verskar ivre. Och alla så finns ju Bibeln nu, här som vi där vill gudstjänst. Jag vill skilt att du har en video som grej från arbetet som ju väl 2, nog så väl. Så jag håller vi för att lägga till video nu och det är 12 minuter som grej från så. Jag får säga tusen tack för pratet och allt det bästa vi arbetar i Grönland. Då är det inte vi här som vi. Det är inte vi, alltså jag har inte varit vid nu till sista åren här. Men jag vet 20 år ut i ett. Men också för att säga att det här och kan man gott räkna vi. Så tusen tack för MC Restor. Vi får nu att lägga video som grejer från versionen vi Jovel 2. Och att han tar för oss att det här var en samråd om 12 minuter. Gör så väl.
ska fiska frikadeller i det andra dörrarna. Lucha fängslön gummibanen. Ja, det var grannande. Oj, det är fantastiskt det. Du är så heldig av kona vi. Ja, jag har haft en stor av det. Frittos det. Och snägg var det här. 35. Du är 25. Är det 25 eller? Sen så snart inte. Vi var väl extra. Ja. Ja. Det är snart. Nej. Det är så att det är det där samma på här. Ja, det är Gavarlöj, alltså för Gavarlöj. Det tycker det är lite så bilen är här resten i vikten. Det är för bra att inte man startar. Ja, det var inte Daniel, han är inte så spettre ute. Inte? Nej, inte. Är du så bänken? Det är inte bänken. Det är så att möjligt för vintern. Men det är ganska skilt ut. Jag fattar det största i här. Det är riven där och jag river. Så river. Jo, se bara helt att åker så annorlunda ut nu. Ja, också bra. Imorgon kan man bli. Det är ett betäckligt björn. Är det så kallt att de har pattat igen? Mer armar, alltså hvis du hänger röjsen som är här. Och mer armar vid sidan av. Jag ser hörnen klarar inte mot oss nysten där. Du cyklar vi fram i Skalhuttan. Stämmer ju ta den här reisen. Stämmer ju bassen om. Kom. Nej. Finns det där Carl Christian Blacken här och spelar klaver? Han är inte med då. Jag tycker Ludvig Dover. Ludvig är bara den typen. Han är fitter att det är hus och bilar att det är.
Han hade det hemligt allt det som han vet. Aha. Så kom han vid till gå och Ludvig. Nu får du inte hem. Kan du spela, visa hur man spelar på det. Ja, det är du, jag kan ju inte. Det är så. Så gänger en sån Hitlerjugend fracker. Gestapo. Ja, Det är som det fitter innanför allt det här. Alltså jag känner han skulle det göra, han var gav att gröna där och ta få han inte för ni det gör bruka den gröna. Och ta på den här kleneltiet.